dagar ringer ut. Föräldrar bara skriker och springer omkring. Några tjejer står i en konstig ring. De tittar på varandra och någon av dem nickar. Vad betyder det snabba blickar? Jag ser någon som gråter och plötsligt blir ledsen. Jag hör någon som skriker, då känner jag stressen. Tänk om man var en fjäril eller en trall och kunde flyga iväg varje gång det blev rast. Skolan är väl bra om det inte var för rasten. Jag gör det som jag ska, men jag får alltid en krus. Min mage ringer ut. Allt upp till mig så fort det ringer ut. Så måste jag ta flera hundra beslut. För hur leker man en lek, hur busar man en fus? Jag tror jag ställer mig här och räknar grus. Så mycket tankar som jag måste dölja. Så mycket lättare när det finns regler man kan följa. Kan de visa hur man gör för att leka med pirater? Jag blir så trött att spela teater. Skolan är väl bra om det inte var för rasten. Jag gör det som jag ska, men jag får alltid en knut i magen när det ringer ut. Gör rätt nu, gör rätt nu. Gör rätt nu. Jag skulle flyga iväg varje gång det blev rast. Slippa alla miner och ögonkast. Slippa var den där konstiga tjejen. Bara flyga iväg och slippa hela grejen. Skolan är väl bra om det inte var för rasten. Jag gör det som jag ska, men jag får alltid en knut i magen när det ringer ut. Skolan är väl bra om det inte var för rasten. Jag gör det som jag